Shit, det är massa karat här. Ni måste se det här. Det ser ut som hundbajs. Men vi hittat Karate Kid i självaste sig. Haja, nu ska han ta upp en riktigt stor isbit. Ska ha... Oj, det var lite motsatt på det. Jag måste använda huvudet. Det funkar riktigt bra.